Vinnaren av Idol 2009, fredagen den 11 december, är... Norshavs, Marie Picasso, Petter och i år idolvinnaren från 2009, Erik Grönvall. Ja, temperaturen runt festivalborg stiger i Ale kommun. Den stolta traditionen med ett drogfritt valborgsfirande närmar sig med stora, stora steg. Över 50 ungdomar är engagerade i arrangemanget. Och det har de varit från tidig start. Bakom arrangemanget står Luftet Unga Arrangörer, föreningen Heja Hårdrock, Vakna, Ale Fritid och Mötesplats Ungdom. På fredag väntar idolen Erik Grönvall i Ale gymnasium. Och han får också sällskap utav brorsan.com som uppträder för fjärde året. Argumenten från ungdomarna själva för varför man ska köpa en biljett till årets största ungdomsarrangemang är många. Det är nog alltså själva diskot som jag tror faktiskt. Att man får träffa många nya. Det är så stort också, det är inte något litet, det är utan att det är stort. Det är allmänt gött, det kommer goda artister. Erik Grönvall kommer hit och massa goa lokala band. Det säger ju bara allt det. Och sen så har vi ju Mötesplats Ungdom också. Jag tror att man kommer få en jättemysig och en jättetrevlig kväll ihop med alla de människorna som kommer hit. Jag tror det kommer bli väldigt mycket folk och man får också möjlighet att se Erik Grönvall. Det är inte ofta han kommer till Ale kommun. Därför har man ju honom väldigt nära i det här sammanhanget. Det tror jag. Så det blir jättekul. Anledningen till att man ska gå till festivalbar i år, det är ju solklart. För det första är det ju hur mycket lokala förmågor som helst. Många lokala band. Sen har vi ju Mikael Risebäck som är konferencier. Han är ju inte lite känd, han är med Hem till Nygård, han är med i julkalendrar, han är med i det mesta kan man säga, som är för barn och ungdomar. Sen har vi Erik Grönvall på scen. Vi har en hiphopartist som kommer direkt ifrån Stockholm som heter Patapo, som låg på, han har fått någon Grammy-utmärkelse. Och vi har mängder, brorsan är för fjärde året på festivalbasscenen. Det finns 1000 anledningar att komma faktiskt, det är helt grymt. Sen en annan grej som jag måste säga med, det är så här att vi kommer att samla in till 10 kronor till Moldavien. Och det gör vi faktiskt för att det är Europas fattigaste land. Och det känns som att 10 kronor på varje biljett, det är en skänk från Ales ungdomar till Europas fattigaste. Och det känns också väldigt, väldigt bra. Så det finns många anledningar. Hur mycket har ni kunnat påverka nu då, hur festivalen blir? Ja, vi har kunnat vara med en del så här och bestämma lite. Men det har kommit förslag hur vi ska göra. Så vi kan ha sagt liksom ja eller nej. Eller vi har ändrat på det lite så här under mötena. Ja. Ja, vi har kunnat komma med förslag på det. Och sen kommer ni få lite olika uppdrag under festivalval. Ja. Vad kan det handla om? Det kan vara att städa. Disco. Det är typ kattrummen. Hålla reda på jackor. Ja. Låsen hos Erik Grönvall. Och så är det nog sitta där borta vid biljettförsäljningen, för det kommer fortfarande säljas biljetter under tiden. Ja. Biljetter till festivalborg säljs utav Luftet Ungdomarna på Ales samtliga skolor och självklart även på fritidsgårdarna i Ale gymnasium och på Mötesplats Ungdom. Du kan också hitta biljetter på biblioteken i Ale kommun. Life.